Jag har blivit kär i en illegal tjej. Vart ifrån då? Gotland, tror jag. Så, sån andrahands tjej. Och då är hon gift? Ja, är hon. Jag fattar inte vad du snackar om. Lyssna, det finns en skitsnygg tjej i huset. Riktig katt. Men hon har inget namn på dörren. Fett skum, lite mystisk sådär, som frågar mig typ, bor du också i det här huset? Jag bara, ja mannen, jag köpte värsta lägenheten med egna fucking pengar. Så hon bara, du måste vara riktigt rik. Jag bara, ja mannen, jag kan köpa dig en fucking häst. Hon bara, men jag rider runt det. Ja, och då drog du ett sexskämt och det var det. Nej mannen, det är som en grej mannen. Jag gjorde inte det, så jag bara, tror att jag typ är kär på riktigt, fattar du? Men vadå, vad sa du? Inget, men jag tänkte det. Vad jag behöver hjälp mannen, jag behöver riktigt mycket hjälp. Ja, men... Vadå, vad ska jag göra? Ja, vet jag, mannen. Du vet hur man pratar med de här svennebananerna. Man är inte man pratar med. Men lägg av! Jag behöver hjälp med Lisa. Jag vet inte, säg typ så här... Din pappa måste vara tjuv. För att han tog det vackraste ur stjärnorna och la det i dina ögon. Din pappa måste vara tjuv. För han tog det vackraste i... Kan du säga det igen? Det var fett. Säg det igen. Vet du vad jag har tänkt på? Din pappa måste vara en tjuv, så som du ser ut. Okej.